har inte så många alternativ att spela. Tar hjälp av back Samuel Jonsson ner mot Höglander som möter Högström. Höglander håller på att zorro och gör mål! Han gör ett zorro-mål! Nils Höglander 2-0 för Rögle! Så vansinnigt vackert av Nils Höglander och det är dubbla ledning för Ängelholmarna. Han är det sjukaste jag sett. Ska Berto vara ner mot Höglander. Ingoja framför kassen. Prövar en zorro. Pucken är i mål. Den är i mål för Rögle, kvitterat. Nils Höglander med ett zorro-mål när han lägger upp pucken på klubbladet. Och hur går det till egentligen när pucken går in bakom Marcus Svensson? Här Höglander. Här kommer den upp. Ja då. Så småningom går den in, men där kommer den. Svensson har den här blockerat. See my little 10-day tape and my dumb rats. Don't call it impossible if you really...